Hej och välkomna till avsnitt som handlar om kost. Och här finns det ingen bättre än Lasse från Faring, där vi är idag, som kan berätta. Berätta gärna lite om dig själv, Lasse. Ja, jag är gammal crossnörd. Just det. Började köra cross för, ja, tävlade aktivt i 17 år. Okej. Okay. Och det hela slutade med ett gashäng för ett hopp på en Honda 500. Där jag fick kliva av och jag bröt för ganska mycket saker i kroppen. Ja, den här lång, stora kort då, så tog jag invaliditetspengarna och startade varumärket Faring för. Exakt, du har ju varit med och hjälpt en hel del förare. Ja. Både tagit fram, alltså en så pass avancerat måste jag säga, att liksom tagit fram produkter tillsammans med Joakim som bygger den här skolan. Men också hjälpt andra, både cross- och enduroförare. Ja, har ju gjort det, ja, nästan 20 års tid har vi hjälpt då. Ja, ja. Både åker att bli smalare, starkare. Ja. You name it liksom. Allt går att sköta med kosten. Ja, verkligen. Kost och träning. Exempelvis Jimmy Wixell började hjälpa förra året. Ja. Och han droppade ju 8-9 kilo i fett väldigt fort. Presterade mycket, mycket bättre. Ja. Jätteenkel att jobba med, för han gjorde exakt vad vi sa. Men det är ju många, alltså generellt många har lärt sig att vi ska äta pasta. Ja. Hur mycket pasta? Det vet vi inte. Nej. Vi äter bara. Ja. Proteiner behöver vi för att återhämta oss, att reparera muskler. Både cross och enduro, man blir ju trött, extremt trött i musklerna. Och ja, man visst. Behöver protein för att bygga upp sig och inte bli övertränad. Ja, ja. Och det är jag vet många, extremt många som missar just proteinet. Så... Som du typ sa, att man laddar upp som bara den med pasta, ja. Kör sitt race och sen så tänker man inte på vad man äter efteråt. Liksom. Efteråt. Och efteråt, det är där man har den verkliga vinsten av att fylla på med kolhydrater, proteiner ja. För att återhämta sig. Ja. Och något som jag vet många gör fel idag, det är det att de tränar dagen innan en tävling. De ska springa, de ska cykla. Just det. Bara vila, totalvila dagen innan tävling. Ja. Ett på med lite extra kolhydrater. Vi kan visa här sen olika mängder just som det. Man ska äta då. Precis. För har man fyllt upp så ordentligt, då klarar man ungefär 1,5 timme fysisk aktivitet. Och då sen räcker det att tillföra lite sportdryck, lite bananer. Man behöver inte överäta. Jag har märkt att om man ligger lite lägre på kolhydratsintaget under veckorna. Ja. Sen fyller upp dagen innan och på tävlingsdagen så får en högre effekt. För att det är dumt att ligga att tokäta pasta alla dagar i veckan. Ja. Det försöker hålla ner... Kolhydrater innebär ju även större insulinpåslag som ökar på fettinlagringen. Men man kan ju försöka få in en rutin med kosten. Ja, det är ju en mat, det är ju en kosten, det är ju en rutin att man äter bra hela tiden. Ja, exakt. I vardagen också. Det är lite det jag och Jocke vill med den här skolan, att kanske få folk att använda enduron som ett redskap till att kanske få lite mer ordning i vardagen också. Mm. Att man tänker till med kosten. Kan man liksom paketera ihop en vardagskosthållning väldigt, väldigt generellt så, liksom, hur man ska tänka lite med kosten. Vissa att, som jag hjälpt med kostschemat har jag lagt på 200 gram kyckling, fisk eller lax per måltid. Ja. Några gram, är det typ 2 kyckling fler eller en halv? Eller? Nästintill. Ja, nästintill 2 kyckling. Potatis typ 300-400 gram. Ja. Och det motsvarar ju betydligt mycket eller mindre mängd ris eller pasta då. Så det här vanliga liksom en varierad kost? Att varierad. Man, gärna tillagar den själv liksom. Ja, det, jag skulle undvika halvfabrikat. Inte käka korvar, hamburgare, burgare och så vidare. Utan äta rena råvaror. Hur många gånger om dagen ska man käka? Det där är ju... Personligen äter ju både frukost, lunch, middag, mellanmål och kvällsmål. Ja, ja. Det är lite grann... Jag har ju provat så här periodisk fasta. Du ska äta allt under vissa timmar. Ja, men precis. Jag tror livssituationen får avgöra lite. Ja, hur många precis. Mål förutsättningarna. Och om vi spolar fram bandet då. Vi har hållit kosten bra. Vi har haft den här varierade kosten. Och så är det dags för race dag. Vi säger Gotland, liksom 3 timmar. Oftast blir det lite mer åkning till och med. Vi kommer in på det här med kosttillskott. Hur ser du på det? Eller? Nej, kosttillskott som jag ser på det är ju som det låter. Tillskott till kosten. Ja. Och det är inte allt att du orkar äta. Vi säger att du ska ha i dig flera hundra gram kolhydrater. Du orkar inte äta de mängderna. Och då fyller ju tillskottet sin funktion. Just det. Du belastar inte magen. Du kan dricka en halv liter sportdryck och få i dig samma mängd som massvis med pasta i energiform. Ja, just det. Sen har du ju andra produkter som motverkar mjölksyra som kan vara av högsta vikt. Då. Ja. Om du har problem med stumma armar eller mjölksyra. Ja, som många har. Som många har. Ja.
Så att vi har haft världspatent på en produkt som motverkar just, eller buffrar mjölksyra. Men där har vi faktiskt inlett ett samarbete med er där vi har tagit fram tre olika paket. Ett för långlopp, där vi har några olika produkter. Det är framförallt de här produkterna som vi har tagit tillsammans med Jocke, precis. Kan du berätta lite kort om de olika? Ja, det kan jag göra. Ja. Det här är ju free flow. Ja. Det är kolhydrater, mineraler, en aminosyra som heter beta-alanin som motverkar mjölksyra. Den vidgar ytliga blodkärl. Ja. Så att det kan sticka lite i huden när man tar det. Ja, ja. Många uppskattar den här och tycker den är riktigt, riktigt bra. Då. Ja, ja. Ursprunget till den här produkten tog vi fram redan 1996. Okay. Vi hade världspatent på kreatin beta-alanin-kombinationen till 2006. Ja, det här är en grym produkt. Jag har själv kört den. Så här SM där det blir väldigt liksom pang på. Det blir snabbt liksom. Mm. Så även långloppen har jag också kört den här, så är det riktigt bra produkt faktiskt. Mm. Ja. Säg att man har ett mål att till exempel gå ner i vikt och använda enduron som träning. Nu har vi inte specifika caset här, men liksom, hur skulle du se ett träningsupplägg för en glad motionär liksom, som vill ha in enduron som en träningsform? Liksom, ska vi komplettera det med löpning eller annan typ av... Jag gillar det här med pulsbaserad träning. Man ska ungefär... Ett bra tips, jag vet inte om jag har tagit upp, det är pulsklocka. Och se vad man ligger på i puls som man åker. Och sen försöka anpassa sin aktivitet efter det. Jag vet inte vad ni ligger på för pulssnitt. 175-180? Ja, det kan ju... Jag har kört något liksom... jag körde 12 timmars race för att dra till extrema sidan. Och där hade jag snittpuls på typ 185 under de här 12 timmarna. Och det var ju mer vila. Så det kan ju komma upp väldigt högt. Ja. Och jämför man med Jocke, det är lite beroende på liksom vad det är för race och så. Men, ja, men någonstans där 180 kanske i snittpuls. Ja, det är ju riktigt, det är ju riktigt högt upp. Ja. Och då ska man ju liksom anpassa den andra träningen efter det. Ja, ja. Det är ju allting för att kunna motverka mjölksyra och allting. Jag gillar ju mycket, alltså på gymmet, jag gillar ju så här, vad heter det, assault bike som driver upp pulsen riktigt fort. Just det. Här är det en sån här? Okej. Jag har aldrig testat. Nej, alltså man är död på 3 minuter. Jag sa det så pass. Ja, man såg mycket kombin och crossfit tyckte jag. Man såg och det är därifrån de kommer. Det är därifrån, Så crossfit är ju också en fruktansvärt bra träning. Varför är crossfit en bra träningsform? Det driver ju upp, dels är det ju det här att du driver upp pulsen väldigt hårt. Du tar ju ut det tills du nästan mår illa. Ja. Och det är ganska intensiv och kort träningsform. Du behöver inte vara på gymmet i en timme och en kvart. Utan det är exakt. Typ 12-15 minuter sen är det över. Hur är det med kosttillskott efter racet? Det är ju som jag sa innan där. Just efter träningsmålet. Ja. Det kommer ju påverka resterande dagars träning. Just det. Jag kan ju dra så här parallell till, nu går vi tillbaka många år i tiden då. Men jag hjälpte Team Katapult, ett cross-team för många år sedan. Okej. Okay. En av åkarna, Jörgen Huvell, han var alltid död efter SM i motocross. Då tog vi fram en produkt som heter Recovery R2, hette den på den tiden. Heter Recovery Extreme idag. Då drack han den där efter SM-heaterna. Och på måndagen efter en helg, då var han precis som vanligt. Han märkte inte av att han kört SM. Så viktigt. Annars så tog det han 3 dagar att bli människa igen. Sen tror jag, tycker ju det här är kul liksom, med kost och träning. Man skulle vilja ut mer till folk och berätta om vitsen med det. Jag vet ju att de jag hjälper idag, det är ju en del att alla är så här nyfikna. Så får de resultat att... Det var en yngre crossåkare som ville lägga på sig muskler. Ja. Och hans förändring på 3 månader, det var från pojke till man. Ja, okej. Okay. Och då blir det verkligen så här, shit, det går att förändra kroppen så här mycket med hjälp av kosten. Ja. Det ligger, alltså crossenduro, det ligger ju så, ja, det är ju en del av mig då. Det ligger så varmt om hjärtat. Så vi hjälper ju många förare idag på alla möjliga vis. Och jag skulle inte gjort om jag inte brann för sport. Nej, exakt. Men nu ska vi kolla på lite, du ska berätta lite mer om liksom, vi kan se lite skillnad på kolhydrater, mängd och vad man kan välja och sådär. Så att vi kollar in det helt enkelt. Ja. Grymt. Grymt. Thank you.